Jag heter Claes Möller och jag hade tänkt att jag ska berätta lite om den forskning som vi bedriver här vid Universitetssjukhuset i Örebro och vid Alséns forskningsinstitut. Och den forskning jag nu idag kommer att berätta om, det handlar om dövblindhet. Mänsklig kommunikation kräver snabbhet och för det använder vi syn och hörsel och tal och språk och gester. Och om något av sinnesorganen öga eller öra inte fungerar så blir det problem i kommunikationen. Och om man har både syn och hörsel som inte fungerar, då får man något som vi kallar för dövblindhet. Att vara dövblind är ett situationsbetingat funktionshinder. Det vill säga jag kan vara döv och blind i vissa situationer men ha syn och hörselrester i andra. Det finns många orsaker till dövblindhet. Och vår forskning här i Örebro syftar till att se på dövblindhet ur många perspektiv. Den vanligaste orsaken till dövblindhet heter Uschers syndrom. Uschers syndrom innebär att man antingen föds med hörselnedsättning eller dövhet. Ibland har man balansproblem och man får ögonproblem från näthinnan som gör att mörkerseende och synfält minskar. Det kallas för retinitis pigmentosa. Den här kombinationen som heter Uschers syndrom är en genetisk sjukdom. Och sedan många år har jag och vi forskat kring orsakerna till Uschers syndrom. Vi vet nu att det finns många olika mutationer som just kan ge detta, det vill säga att genen inte fungerar. Vad vi nu vill gå vidare med och titta på, det är vad finns det mer för faktorer som gör att det kan bli olika för personer som egentligen har samma genetiska mutation. Vi vill titta på livsstilsfaktorer. Vi vill titta på folkhälsoproblematik. Hur är det under uppväxten? Vad äter jag under livet? Vi vet idag att till exempel kosten har en betydelse. En annan sak vi försöker att fundera över, det är kan man ersätta någon del av ögat eller örat? Ja, till viss del kan vi redan det idag med något som heter cochleaimplantat. Det är en elektrod som förs in i snäckan och som då på elektrisk väg kan skapa ljudsignaler. Detta är ett av de stora genombrotten i vår tid och vi kommer nu här i Örebro att titta på hur går det för barn som föds döva med Uschers syndrom och dövblindhet. Hur går det för dem i ett livsperspektiv med cochleaimplantat? För att genomföra forskning kring dövblindhet och Uschers syndrom krävs en tvärvetenskaplig ansats. Det har vi genom samarbete med Linköpings universitet och Institutet för handikappvetenskap. Där vi har ett 50-tal doktorander och ett 20-tal seniora forskare som på olika sätt försöker studera hörsel och dövblindhet. Så Örebro som stad och Universitetssjukhuset i Örebro är en av de mest lämpliga platserna just nu i Sverige för att forska på dövblindhet.